Välkomna till vlogg nummer 7. Vlogg 007. Det vet vi alla vad det är för någonting. Det är Bond naturligtvis. 007. Därav det här lilla introt som jag körde som försökte få se lite Bond-aktigt ut. Men, nu är det i alla fall vlogg nummer 7 och jag tänkte att vi skulle öppna ett litet paket här. Vi har inte varit så nöjda med ljudet på kameran sista tiden. Så att vi tänkte försöka råda bot på det och då har vi införskaffat en sån här. En liten mikrofon som man kan sätta på. Eller... Nej, det vart fel det där. Sätt det här uppe på kameran. Så blir det förhoppningsvis lite bättre ljud framöver. Vi får se vilken skillnad det blir. Vi öppnar den här nu tycker jag. Och sen så återkommer vi. Kör vi på de här grejerna på kameran. Okej, här har vi mikrofon. Så förbered er på bättre ljud om 3, 2, 1, nu. Så där, då var vi tillbaks med ny mikrofon och förhoppningsvis ett väldigt mycket bättre ljud än tidigare. Jag vet inte, ni får avgöra. Jag bara skriva här nere vad ni tycker. Om det låter bättre eller om det låter sämre. Jag hoppas att det låter bättre såklart. Ja. Över till vloggen. Vad har hänt i veckan undrar ni såklart. Eller hur? Ja, tänkte väl det. Så här är det att jag har träffat min familj naturligtvis. Mina föräldrar, min syster, min bror har vi varit och besökt och träffat deras små barn. Jag har blivit farbror igen. Min lillebror har fått barn i veckan som var här. Helt otroligt hur folk ynglar av sig nu för tiden. Man tror knappt att det är sant. Ingen respekt för den äldre generationen. Men, de har fått... ett helt underbart litet barn. Jag tror att hans namn är Valmar. Jag vet inte om det är rätt. Är det fel så skriv här nere vad han heter i så fall. Han är helt stört skön. Jag tänker kalla han för Valle. Det är lättast att komma ihåg han så. En liten titt. Får vi se hur de bor. Här är de så. Nu går vi och hälsar på dem här. De kanske upp en präst. Det var inte. Tackar! Hej! Hey. Hallå! Tjena! Tjena bro! Ja. Oh. Kul att se dig! Hur känns det bro? Far? Ännu en gång. Nu är du lika mycket far som jag är. Ja, faktiskt. Ja, dubbelfar. Dubbelfar känner jag. Härligt. Det känns bra. Det känns riktigt bra. Ja, han är så söt. Så. Han är så söt. Precis som pappa. Vad var han hette igen, sa du? Valmar. Valmar. Men jag har sagt Valdemar själv. Ja. Valmar. Det är lättare att bara säga Valle. Ja, Valle. Det kommer bli lättast. Jag kommer också säga Valle, tror jag. Valmar. Jag har börjat träna igen.
Så jag har varit flera dagar på gymmet. Ut och gått, ut och springer. Jag vet, jag börjar bli äldre. Jag måste börja röra på mig. Jag måste se till att upprätthålla det här som... ja, det här lilla jag har. Så att, ett par riktigt sköna dagar på gymmet. Det ska se vackert ut. Vad gör du då? Jag knäpper kort på dig. Så jag vet vad som inte är vackert, tänkte jag säga. Nej då. Vad ska du göra nu då? Ska du skicka till någon? Ola? Det här skickar till Ola nu då. Men ge det för fan. Filmar du också eller? Ja. Tyst nu. 50 kilo! Ja, precis, nu trycker vi. Bildbevis. Skicka ner till Stockholm så de ser vad som krävs. Här tar vi lite vatten på det här. Sen har det inte hänt så mycket mer den här veckan. Lite jobb. Som jag sa, träning. Träffa familj. Nära, kära, vänner. Det där man behöver göra i livet. Och det är det här ska handla om. Den här vloggen är om det. Det handlar om vad vi gör av våra liv. Se till att må bra, se till att ta hand om er. Förbered er för allt som finns att förbereda sig för. Det är vad jag tänker göra i varje fall. Det är upp till var och en, men jag kommer att dela med mig av mina livserfarenheter på den här vloggen. Och visa vad jag gör i veckorna för att livet ska funka och man ska må bra. En sak till. Alla har ju sina nyårslöften och sånt där som de... ger. Jag ger inga nyårslöften när jag slutar med det, för det går åt pipsvängen i varje fall, så att jag har slutat med det, men däremot så har jag satt upp vissa mål för 2018, och ett av målen är att gå ifrån de här prenumeranterna som jag har nu, några stycken i alla fall på YouTube, gå ifrån 15 till 100 kanske när året är slut. Det tycker jag är ett realistiskt bra mål. Så att det är målet för mig. Och få kanalen att växa så mycket som möjligt. Det är ett av de andra målen. Det här är skitkul att hålla på med. Så att få den här kanalen att växa. Och få fler som tittar och gillar de här klippen, och sen att vi delar med oss av våra liv här. Det är skitkul, och det här är en ren hobby för mig, så att allting som vi gör har vi kostat på oss själva. Så att det kräver en del planering, och det kräver ganska mycket pengar ibland också för att kunna göra vissa saker. Så att ibland så tar det lite tid mellan saker när de händer. Man kan inte åka varje dag och på äventyrsland eller utomlands och sådär. De resurserna har vi inte. Så är det bara. Men vi försöker göra så gott vi kan, och vi delar med oss av de saker som vi upplever som familj. Så att vi tänker fortsätta med det. Om ni gillar det ni ser, så är det bara att trycka på den där gilla-knappen där nere. Sen ska vi försöka dela all information som finns.
våra mailadresser och sånt där, om det är någon som har några undringar, och har ni några kommentarer så skriv dem gärna här nere, för jag försöker titta på alla kommentarer som finns. Just nu är det inte så många, men de kan ju bli fler. Hoppas på det under 2018. Och sen kör vi på bara. Så får vi se vart det här tåget tar vägen. Jag vet inte. Jag hoppas att det blir skitkul bara. Det är allt. Så ses vi i vlogg nummer 8 om en vecka. Ha det bra. Over and out from Peter. Det tror jag ska bli nya grejer. Jag tänker kyssa er farväl varje gång när vi avslutar vloggen. Så puss på er.